Bra, kom igen bara. Oh,
Jag tror det är 7.50. 7.50? Ja, jag tror det är 7.50. Okej. Men jag är inte säker. Hoppas domaren har koll. Bra där.
Pass. Oj, nu blir det steg. Kom igen, Ida! Väldigt snyggt. Ja. Tyvärr. Det var så. Det var perfekt. Ja. Sex, tror jag.